Ja. Man måste trycka in den. Eller trycka in den. Jag menar visa. Hon jobbar med något som ni inte vill veta. Exakt. Nu kollar vem som är live. Habibi. Hur mår du? Hej fin, jag mår bra själv. Jag mår bara bra, alhamdulillah. Jag missade, vad var din typ av killar? Jag har ingen typ så. Du missade ingenting. Skulle se det, mashallah. Här blir jag puss i dina ögon. Du är vacker. Hon har sneat alltså. Han har sneat. Vem han? Var i magen? Hämta henne. Jag vet inte. Jag tror inte hon är live. Ranin, another level, försök inte, hon är min. Oj. Oj, oj, det Palestina? Jag ser Palestina. Alltså, ni ser hur länge jag har väntat här. Hur många bröder har du? Många, ska jag säga. Många. Vi är 12 syskon, så. Ska man inte skanna via mobilen? QR-kod. Nej, inte mobilen. Eller jag vet inte. Jag har alltid skannat med kortet. Så. Oj, vad fin du var. Tack så mycket. Vad söt du är. Tack. Vad så du? Det laggade. Laggade nu? Hur gammal är du? Du har väl inte det, väninnan Artur? Är du muslim? Ja, alhamdulillah, jag är muslim. Nej, det är min natt. Shit, hur gammal är de? Jag vet inte. Eller jag vet, men det är många, Jenny. Ja. Vissa är gifta, andra går i skolan, förskola, dagis, allting. Bassam väntar på dig. Och vem är Bassam? Alhamdulillah, för hem till muslim. Alhamdulillah. What language are you speaking? I don't know actually. Ja. Har du skrattat du? Du skrattar hela tiden. Vilka stad i Palestina? Gaza. Bassam, vad killen du kallar för. Jaha, okej. Okay. Men be han skicka till mig. Alltså jag vet ju hur man gör. Jag vet ju hur man skickar till folk och så. Jag är jättedålig på det. Du, jag kommer kanske inaktivera dig. M. Salah. Någonting. Så bete dig. Man måste må bra till sig. Såklart jag skrattar. 110%. Armenien. No, I'm from Palestine. Ja. Ja, Palestine. Hallå, kan någon be honom skicka till mig? För jag kommer inte lajva henne. Varför inaktiverade du mig? Oj, gjorde jag? Jag vet inte. Här ska vi skratta tillsammans. ska du inte gå upp i mig? Jag har tränat klart så. You don't speak Arabic, you say du. Anna Bahka Arabi. Hallå, jag ska se. Varför tränar du? Vad tränar du idag? Det är lite gott och blandat faktiskt. Ja. Lite gott och blandat, hör du det? Hör du det, du? Ska vi se. There are 1500 dollars. Låga lite källi min fia är. Sweetie, du blir mer elektrisk än mig. Hallå, sluta. Jag måste spotta ut snusen. Alltså, det ser jättefult ut.
Men är det gott och blandat? Kör du hela kroppen? Eller? Ja, typ. Typ. Nej, ta en cigg. Aldrig. Är du på gymmet? Yes, jag är. Jag väntar på min mamma. Jag ska få skjuts sen. Hej, läget? Det är bara bra här. Själv? Har du haft någon grabb innan? Nej. Aldrig. Du sov. Mashallah. Ta bara bussen, walla. Nej, det är för kallt. Jag åker inte. Jag är trött. Har du barn? Nej, jag har inga barn. Mina syskon är mina barn. Marhaba, min fina vänner. Hon är från Palestina. Alltså, jag pussar dina ögon än. Jag pussar dina ögon. Jag tror inte du fattar. Jag behövde det här. Läppenna. Det är vanlig brun läppenna. Inget speciellt. Varifrån? Shein, tror jag. Jag vet inte. Alltså, jag är jättedålig på smink. Så när folk frågar mig, jag blir så här. Jag är jättedålig. Jag kan ingenting om smink, jag lovar er. Vad tycker du om Spanien? Jag var faktiskt i Marbella nyligen och det var nice. Jag älskade Marbella, fy fan. När kom du till Sverige? Länge sedan. Brukar du festa och så? Aldrig. We never, never party. Den ålder. Jag är 24. Så jag är lite gammal här, vet du. När ska vi resa tillsammans? Jag ska resa faktiskt snart. Men jag vet inte om jag ska resa helt ensam eller om jag ska alltså resa med någon. Dock så vill jag resa ensam. När var vi där? Oj, typ 2 månader sen kanske? Ja, 2 månader sen. Vi båda är 24 då, det är dags. Vänta, va? Jag hoppas inte. Ja. Jag trodde du var rasist. Snusar du? Ja, tyvärr. Tyvärr snusar jag. Alltså, jag trodde du var rasistmaffia här inne. Jag fick chock. Nej, fy fan. Och du är på gymmet. Yes. Det ser. Jag är rais. Tjena grabbar, läget? Du vet vad betyder rais? Vad var det för rais? Han är Zedan. Det är inget fel på honom, eller va? Jag tyckte det var Jenny, roligt, så om han är inne i min live. Vad gjorde du i Spanien om du inte festade? Jag åkte med min bror och min bästa vän, så. Och jag vet att ni åker utomlands bara för att festa, men det gör inte jag. Period. Så jag festade inte faktiskt. Eller jag festade inte så.